välkomna Oliver bakom kameran. Tjena, tjena. Vem är han bakom dig då? Det är Krille, vi ska till fjällen. Vi blir en jävla massa där. Anja och hans familj, Krille och hans familj. Välkomna. Det är Bossan och så min familj såklart också. Vad hade Rasmus för ursäkt den här gången då? Ja, det var något sånt. Ja, han fick låda ut och snabbt. Nej, men vi ska upp till Sälen ett par dagar. Vi har hyrt en fet stuga där uppe. Så vi tänkte ju med att det är sån jävla kaos med huset och fix och allting. Så bara, vi skiter i det där. Vi har fortfarande inte värderat huset. Åh, herregud. Ja, men jag kommer inte. Barnen har inte varit på förskolan på 3 veckor. Det är så här pandemi på förskolan. Varenda jävla unga, de är inte snoriga. Så de ont i halsen, så spyr de. Så tappar de armar och ben. Alltså det är fan något hela tiden. Och det är alltid kaos när vi ska åka, men jag är kaos, jag ska inte ge jobb, det är ordning på Jonna. Är det plastpåsen igen eller? Nej, nu har jag faktiskt 3 väskor, men det här Oliver, var ingen bra packning. Det här måste ju Jonna komma och styra upp. Hund ska med också, Batman ska med. Nej. Jo, fan vad han har fått jultröja och grejer, han har sån jävla feeling alltså. Ska han nog vara med i skidbacken? Ja, han kommer köra till skidor och allt alltså. Du måste styra om packningen. Nej, jag har ju inte hunnit, jag har bara ställt in den. Det är ju han. Vadå jag? Han var ju inte. Ja, jag hade bara ställt in mig. Ja, men det är kaos. Det är kaos. Ska vi gå och kolla vad det gör för kaos? Hej! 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 Det här är ju Jocke, det ser jag. Ja, så skyller han på mig. Ja, nej, det här säger jag. Ska du ha med dig Lego? Du ska ju köra bilen. Ja. Du öppnar inte den här i bilen? Nej. Nej, det ska jag inte. Men du ska ha den? Ja. Har du redan packat? Ja, men det kommer få plats lite mer grejer i våran bil. Ja, tack gode gud. Jag säger det, det ser ut som en sån här hockeyturnering med juniorlaget. Det fattas bara lite klubbor och lite skit. Har ni sett den här då? Blomqvist på TikTok som står så här hela tiden som kommer upp på Snapchat-flödet. Man bara blir strypad. Han hade ju massa plats här. Nu är det fullt. Nej, det går ju lika mycket innan nu. Han hade ju massa plats. Det här är helt okej, kan man säga. Men alltså, det är ändå bra packa. Visst är det? Ja. Ja. Kolla nu. Vet du vad det bästa är? Han kallade ju hit dig för att du skulle säga att det såg piss ut. Ja, nej men det här... Det är bra packat. Ja, jag kan skulle säga det. Det är så jävla... Jo, jag skulle säga det. Det är så jävla bra packat. Det här är något av det bättre du har gjort i livet. Ja, det är så jävla bra packat. De här är riktigt bra startkablar ifall det blir problem där. Det är bra packat. Jag kände när jag packade ur bilen. Jag uppskattar det. Vad jag skulle säga. Det är bra packat. Ja, de är riktigt viktiga. Okej, men vad ska du göra då? För en gång skulle det ju kul att man har lyckats med någonting. Sen är det ju så här att alltså, Jocke har inte fattat det själv. För han tyckte det var konstigt hela bokningen. Jag tänkte så här, han ställde upp på Cypern. Jag la in depositionen och löste liksom boendet. Men det kan vi ta sen när det är bokföringsredovisning. Har han sagt att han står för depositionen igen? Ja, det har han. Men jag fick, nej, så här är det. Jag fick bokningsbekräftelsen. Och Jocke, han skickar ju bara den bara för kan att du liksom... Kan du inte ta fram den på mobilen? Ja, va? Men jag kan inte nu för din son har låst den så det står så här, måste vänta 5-10 minuter. För konstigt har jag fått den. Har inte du fått den? Du som bokade och... Polisen, hej, vi letar efter dig. Jag stoppar ner den. 1, 2, 3. Woo! Fan, ska du kasta upp ungen på taket eller? Var högt upp? Nej, Kiko, kom här. Hitta leka med den där farbror. Pappa är i brist på säkerhet. Var högt upp? Ja, fan, skojar du? Har vi fan en meter? Har vi fan en meter? Barn, nu ska vi åka. Ska vi hoppa in i bilen? Är du taggad? Ja, high five. Don't leave me hanging. Här är jag. Där är jag. Oj, jäklar. Give me 5. Är du taggad? Oj. Där är jag. Och du ska till den bilen. Och du till den bilen. Nej, men nu kan vi inte bråka om vilken som har vem stol. Pappa, Dylan, du ska åka med oss. Jocke och de åker med dem. Vilken är rosa stol? Ja, men jag fick en. Oj, du har någonting ögat. Vi kan ju inte bråka om vilka stolar. Kom, sätt här nu. Hör du? Nej, men hör du. Vi ska till Tomteland, vi ska åka skidor, pulka, dricka och boj vid brasa. Och du tänker på en gammal bilstol. Du är så glad av minen när man ska åka iväg. Är du taggad? En liten tonåring.
kungen den här resan. Har du sett vilka fina kläder han har? Han har fyra på kläderna, eller vad säger man, fyra plagg. Så han har en lite stickad jultröja, sen har han den här med stjärnor, en reflexväst och sen... hur många plagg köpte vi? Tre eller fyra? Tre. Tre var det bara. Ja, men det är... Ja, men du är så gullig! Du är så gullig! Men det ska bli kul att du följer med. Du kommer vara en riktig stughund. Nu blinkar ju lampan igen. Tanklampan, ja. Och nu åker vi och tankar. Ja, det gör vi verkligen. Så att vi inte får soppatorsk igen. Nej, det är ju det första vi gör. Ja. Korv och tanka. Korv och tanka. Ja. Jag behöver tanka! Du tar diesel nu. Vadå diesel? Nej! Det är 95! Diesel. Sätt inte dit, men jag ska tanka själv. Jag kan bara säga så här, jag tankar själv, jag ska visa att du tankar själv. Var ska du? Ska du köpa korv? Ja. Ja. Jag ska också ha korv. Bosa, köp 40 korv! Det kommer bli en tjatig resa här. Ja du, den här munnen går det. Är det någon som minns varför vi tar med honom? Nej du. Nu har han varit här inne och gormat också. Här är det att handla varje dag när han skämt helt med honom. Det bästa med Jocke är att man hör det när du pratar. Man ser bara när han står. Jocke handlar här varje dag, så jag tänkte bara gå in och säga att jag är hans brorsa. Men han ska till en byta macknum. Jag tar Statoil eller så. Man går in och frågar, skriker allt vad han kan. Har ni receptbelagt här? Vem ser det vara att ta med honom? Ja du. Gissa vad jag tog för frukost. Korv? Nej. Chokladbrulle. Oh, fan vad fint. Nej. Jag tar en toast. Ah, jag ska också köpa en toast. Oliver! Oliver! Vad fan, varför har du kameran för? Vi har ett speciellt stopp. Jag har dragit hit mig för att vi ska kolla på Lego. Vi kollar lite bara. Kolla lite! Brorsan, den största Lego-butiken som existerar. Du vet vad som hände på flygplatsen senast i Köpenhamn. Hej! Det var 5 minuter. Sen är det 500 som tickar. Vi kollar lite, vi behöver lite aktiviteter. Det här blir trevligt. Vad ska vi göra? Vi ska kolla på Lego. Ska det bli kul? Åh, jag älskar när barnen blir glada. Vill du kolla på Lego, Gigo? Överraskning där inne. Om det är överraskning där inne, man vet aldrig, kanske. Man måste ju göra som barnen vill, det är ju faktiskt lite deras resa. Vill du kolla på Lego? Ja! Man måste göra som barnen vill. Försöker vi att inte riva ner saker där inne då? Kan vi tumma på det? Nej, kom! Du! Nej, jag läckte! Gigo! Tummen! Det där är så osäkert! Världens leende också! Sist vi var här så rev han ju allt. Ja, det är massor Lego, jag är helt... Ja, jag är helt tvärkoja, Black Panther! Hot, hammare! Hur mycket den här var? Den här måste du förbanna ha! Kolla! Vi är rollercoaster, vi är dinosaurier, vi är spökhus. Vi har allt. Ja, det är så, jag är också glad. Är du lycklig nu? Jag har så mycket Lego. Ja. Du, vart har du hittat den här? Där borta. Kan du följa med och visa vart den ska vara? Ja. Ja, men vi måste lämna tillbaka den. Nej, får vi. Ja, nej, man får inte köpa. Vi måste lämna tillbaka den. Vi skulle inte ta någonting, bestämde vi utanför. Ska du ta en liten vespa? Den där är sjö, men den där kostar 3000 eller något. För det bara ska man köpa något. En Bowser kanske. Vem? Vadå Bowser? Uff, den är fet.
Med tv och allting. Ja, den där är riktigt. Den var fan as. 2646 bitar. Satan. Vi tar en liten sån här bara. Liten. Det är jävla fet. Ja, den här var fet. Den var riktigt fet. Vi tar en liten sån. Den blir det. Ja, vi är hemma och bygger ännu mer. Nej, till fjällen. Till fjällen. Där kan man också bygga. Men är din plan att sitta hemma och bygga Lego i stugan? Nej, men ifall det blir dödtid, kolla vad fet den är. Dödtid, vi ska åka skidor. Tack så mycket. Kolla vad stolt jag blir även, kolla där. Han tvingar mig. Det får bli den här. När vi åker någonstans så är det ju kaos. Vi var tvungna att vända för att det var en trafikolycka. Mm-hmm. Så vi 3 timmar efter i tiden. Det börjar mörkna. Mm-hmm. Vi skulle ju vara framme tills det mörkna. Och vi skulle åka i en karavan. Ja, vi tappar bort varandra också. Ja. Så vi är helt utspridda just nu. Alltså det finns typ 3 olika vägar från punkten där vi var. Och alla har åkt olika. Nej, det enda vi kan göra väl att köra på. Men det här är ju som vanligt. Alltså. Planering men, går ju inte. Men bilen är tankad i alla fall. Det är den. Det är den. Och jag hoppas att vi kommer fram så att affärerna inte har stängt. Så att vi kan köpa mat. Ja, annars är det ju katastrof. Och sånt. Ja, men, okej, ska vi köra? Framme! Framme barnen! Äntligen! Vi var ju först fram också. Ja, det var vi. Trots att vi var sist egentligen. Anjo på andra plats. Och Krille på tredje. Ja, det här var ju galet. Shit. Alltså jag älskar att det är en stuga. Alltså att det är timme. Ja, verkligen. Det här var ju magiskt. Ser du vad det är för bord? Det är samma som vi är hemma gör. Det är vårat bord! Exakt samma. Ja, det här var ju så jävla mysigt. Alltså hade jag haft den här stugan, hade jag aldrig hört ut den. Kolla det här rummet, var ju också mysigt. Kolla här är den. Ah, för spis. Mm-hmm. Vi har tv-rum. Också jättemysigt ju. Jag älskar att alla såna här är så mysiga. Det är björnarna som de har, som har inkräktat. Sen här. Sovrum. Med högt i tak. Vi talar här uppe eller? För sen är det ju källaren de andra. Ja, vi får se. Jag inte. Ja, nu är det ingen lugnare roll längre. Nu kom han. Vart är ni barn? Kärna barn har redan sprungit ner. Oj. Vad gula ljus det var här nere. Varför har de valt taklampor som är helt gula? Men gud! Man kan ju gå hur långt som helst. Ja, det är ju hur stort som helst. Vi har 5 hår! Nu, vi sover ju där uppe. Ja, så här långt orkar inte jag gå. Här luktar det badhus. Ja, här är... Oj, förlåt. Här är spa. Här kan man gå upp! Det är så bra. Jag kommer gå upp här. Gå upp och kolla. Jag vill också gå upp! Gå upp du! Spring då! Det är en sån här bubbelpool. Alltså det är oändligt där. Det är som en labyrint. En liten pool. Det ska finnas en ute också. Ja, vi såg den där uppe. Såg du den? Ja. Det här är det sjukaste jag sett. Jag tror det är ett sovrum till det. Shit. Ja, jag sover på övervåning. Jag sover men alltså på ett riktigt rum där uppe. Nej, du tar det här. Nej, jag glömde. Då tar jag loftet där borta. Nej, men kör den här. Nej. Kom. Nej, prova. Det här är jag glömde det. Det här är råkigt iväg med folk. Det är skolfolk. Hör på den här. Jo, det går. Ja, men vi hörs sen då. Men problemet är ju det här går ju inte. Nej, men fast jag kallas Quasimodo. Nej, kom hit brorsan. Nej. Han är inte andas. På riktigt nu. Jag tänkte inte hänga med egentligen. Men Jocke sa så här, antingen följer du med eller så hänger jag ute på flashbacks. Jag var tvungen på det man.
hur många sekunder han handlar. Ja, 5 sekunder. Jag har ju handlar. Ja, jag sa ju det. Du tror inte jag skämtar. Jag är klart att det handlar. Nej, men vi ska göra lite tacos. Det blir nice. Ja. Mysigt. Nu vet inte jag var barnen är. Han står ju där, men han leker alltid ensam. Varför gillar du att leka själv alltid? Vill du inte leka med tjejerna? Vill du vara med killarna? Eller vill du vara själv? Vill du vara med tjejerna? De är där nere. Jag vet ju att han gillar det, men jag tycker så synd om det. Ja, men förskolan har jag brukar prata om det. Ja, på förskolan leker jag ju inte med någon, utan det är ju med fröknarna. Men också så här, det är inte så att han är utstött eller lider av det. Han trivs att vara ensam. Utan han vill ju vara ensam. Men det gjorde jag också när jag var yngre. Jag trivdes ju också ensam. Ja. Det är lite som tjuren Ferdinand. Ja, exakt. Ja. Det är verkligen på hans villkor och då känner jag att det är okej. Men han behöver ju också jobba på det här sociala. Han är likadan, det är på hans villkor. Ja, för Giggo är ju inte som han. Nej, han trivs ju inte. Nej. Giggo, ska du hjälpa till att bädda? Ska du hjälpa till att bädda? Du måste ju visa mig hur man gör, Giggo. Ska du vara kort, pappa? Ja, stack. Giggo, jag vet ju inte hur man gör. Ska du visa pappa hur man bäddar? Ska du hjälpa pappa bädda? Han ser ut som en hundkaraktär i din task. Då åkte jag väl på det. Synd att du behöver bädda din egen säng. Ja, synd om dig. Det är jättesynd om dig. Kommer du bädda sen? Såklart. Eller kommer du bara sova i dem? Nej, jag och Bossan ska bädda ner oss riktigt trevligt idag. Alltså, så mysigt. Ja. Ja, men det är faktiskt mysigt. Och men vad är det här? Jag vet. Du får stoppa i dem och sen köra den längst ner och sen vika upp. Underlakanet är för litet och den till kuddarna är typ dubbel så stor. Det är så här och sen får liksom. Ja. Men det är ju till för hotellkuddar ju. Nej, vänta, långa. Så här. Så här får ni göra. Åh jävlar, du är för fan magiker! Jag vill ha sex med dig nu. Innan maten måste vi köra 3 rad. Ja. Vi kör som Squid Games. Förlorar där. Okej, okay. Jag går med på det. Vill du börja? Jag börjar. Men det är ju mycket bättre. Ja, det är det jag börjar. Nu vann ni du! Tack för en god match. Ja. Skjut mig. Tror du att den här killen kan klå dig i det där spelet? Nej, jag tog... Kör då! Kom här, kom här, kom här. Vilken vill du ta? Vill du ta den? Okej, okay, lägg den där. Okej. Okay. Vilken vill du ha? Den? Ska vi lägga den? Ska alla tjejer vägen igen då? Nej. Lägga... Oliver? Men varför får du alltid börja? Ja, för att jag ska vinna. Jaha, det är ju riggat för fan. Oj, ja, oj. Ja, men lägg av. Nu, så, det vart igen. Det vart igen. Ja, nu är det mat. Nu är det mat. Stack tjejerna ner igen nu. Har du ingen lampa på eller? Ja, det är bra. Nej, inte så bara. Hey, don't lie, I'm ljusskygg! Kolla bussan då. Let's talk about the Romanian girls! And the snowy girls! What the fuck did you want, bro? What? Ja, men vad håller du på med? Jag vet, jag viker så här på riktigt och äter så. Ja, men det är ingen burrito. Du ska göra 3 vik... Ja, men herregud. Så. Mina små snokar. Oj. Åh, mina små snokar. Och om vi sover, jätteduktigt, så åker vi till skidbacken imorgon och åker pulka och grejer, kanske grilla korv. Ja. Va? Det blir väl mysigt? Och maj. Ja. Och pulka. Ja. Många grönsaker. Ja, vi kan grilla grönsaker. Mycket grönsaker. Ja, vi... Oliver sa faktiskt att han vill grilla grönsaker. Får en puss nu? Nej. Jo, får jag pussa dig? Älskar dig. Ses imorgon.
Ja, nu, Giggo, kom nu. Lägg det här då. Det är dags. Får jag en pusta? Ja, får jag en pusta? Ja, men vart har du lagt den då? Då får pappa springa runt och leta efter den. Gillar du inte att pussa? Nej, okej. Vill du ha en kramus eller då? Gillar du inte kramus heller? Jag älskar er. Älskar dig. Älskar dig. Älskar er mer. Älskar dig mer. Älskar er mest. Älskar dig mest. Älskar er mer än mest. Älskar dig mer än mest. Älskar er stjärnstopp. Här är Mapa, jag luktar bajs. Jag luktar bajs. Tog inte dit bara. Vänta lite. Nej, nej, vänta, inte här inne. Nu luktar det bajs snart på riktigt. Nej, vi ses i nästa video. Så ska vi försöka hitta på en massa roligt här. Jag ska ju gå in och natta dig nu. Men vänta, alltså, du har precis pruttat nu. Alltså, jag är inte jättetänd på dig nu. Nej. Det luktar inget barn. Ja, det är flamm.